Hejsan, i dagens video kommer jag att visa hur jag målade de här rosnaglarna. Så då sätter vi igång. Jag börjar med att måla på ett baslack på alla naglar för att skydda dem och för att få designen att hålla längre. Sen målar jag alla naglar vita och då använder jag ett nagellack från China Glaze som heter White on White. Sen tar jag en smal pensel som jag doppat i ett rött nagellack och målar oregelbundna prickar på naglarna. Och man får måla så många man tycker att man får plats med eller som man vill ha. Det beror ju väldigt på vilken storlek man har på sin nagel, hur många man får plats med. Sen så tar jag ett grönt nagellack och målar två streck ut från under varje ros och det ska alltså föreställa bladen. Sen tar jag ett ljusrosa nagellack och målar på varje röd ros för att få det att se ut mer som blad och för att få lite mer liv i rosorna. Sen tar jag en tandpetare som jag doppar till rött nagellack och målar prickar i grupper om tre i mellanrummen mellan rosorna. Och sen är det bara att måla på överlack för att skydda naglarna och för att få designerna hålla längre. Så här gjorde jag alltså de här rosnaglarna. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Hej då!